Ja, välkommen till Hjälby, Sven här. Vi har flyttat oss ut på balkongen. Det är dags att damma av den gamla hamburgaren. Ja, kycklingburgaren, du vet den som ligger i frysdisken från Max. Jag ska göra en ny nivå på den. Jag vill börja med att hälsa alla gamla nya tittare. Hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och idag har jag tänkt att grilla lite grann på balkongen. Kycklingburgare, ja, den kommer bli lite annorlunda. Grillen är varm. Vi lägger på den här frysta burgaren. Den här Max-variant. Och sen är det dags att vända början efter en liten stund. Man får flippa den ett par gånger. Så kan man lägga på lite grillkrydda här. Ja, då är det dags att lägga på hamburgerbröden så de får lite yta. Kycklingburgaren är klar. Istället för vanlig ost har jag tagit kavlis mozzarella grillad paprika. Det tar vi lite ovanpå början. Jag kan garantera att det här blir mer amore än vad ni kan tro. Ja, men då är det dags att bygga ihop början. Vanlig amerikansk dressing. Ja, man kunde ha gjort egen. Men det här funkar jättebra, jag lovar. Den är bortglömd helt och hållet. Och där lägger vi sen lite sallad, egenodlad på balkongen. Ja, ett par mozzarella sticks, det hör till. Och en tomatskiva. Sen har vi då kycklingburgaren med mozzarella ovanpå. Avokado. Och i locket curryketchup. Ja, den är mild. Ja, men jag säger bara, kolla in skapelsen. Låt mig presentera. Är en avdammad gammal Max kycklingburgare på mitt vis, alltså den är epic, ska ni veta, den är enorm, den är grymt stor och sjukt god. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att inspirerat att göra någonting roligt av en helt vanlig klassiker, en gammal tråkig Max hamburgare som har hittats i frysen. Och ni har det, tja.